Åh, en trollstav! Handgjord ekstav med 0,75 cm diameter och en volym på 15 kubikcentimeter. En sån här har jag inte sett på flera år. Avada Kedavra! Välkommen till larmcentralen. Just nu är du placerad i kö. Din plats är 152. Tack för att du väntar. Det kommer att ordna sig. Plats 99. Plats 45. Plats 10. Plats 2. Hallå, hallå. Välkommen till larmcentralen. Var kan jag koppla dig? Wow!